Projektet Stockholms framtida avloppsrening är ett av Stockholms största miljöprojekt. Det ökar inte bara avloppsreningsverkets kapacitet, utan när projektet är genomfört får vi flera miljövinster. Renare vatten i Mälaren, transporter av avloppsslam genom bostadsområden försvinner och utsläppen i Östersjön minskar. Det är så, man vill kunna spola på toaletten, men vi vill också kunna bada i våra sjöar. Vi vill kunna bada i Mälaren. Vi kommer bygga ut Henriksdal, göra det till ett toppmodernt verk. Vi är just nu i en väldigt intensiv fas. Vi har planerat länge. Vi har haft byggnationer pågående i Henriksdal. Äntligen så står vi i läge att dra igång tunnelbygget. Tunneln som går mellan Bromma och Sickla-anläggningen. Men vi håller också på att starta upp arbetena i Sickla. Vi ska spränga ut berg och bygga en reningsverksanläggning under Hammarbybacke. Rent tekniskt så är det jättespännande. Det är ett fantastiskt projekt. Det är utmanande, det är ny teknik, det händer mycket. Men det allra roligaste är att träffa alla otroligt skickliga människor. Specialister inom olika områden som samlas för att utföra någonting jättestort och som många kommer att ha nytta av. Det här kommer bli skitbra. Omfattningen är stort för arbetena här i Henriksdalsanläggningen är att vi bygger om ett helt reningssteg. Installera ny teknik, rening via membranfiltrering. På så vis kommer vi att kunna fördubbla kapaciteten på verket och även få en mycket mer effektiv rening av avloppsvattnet. Membrantekniken bygger på principen att slammet skiljs från det renade avloppsvattnet. Avloppsvattnet filtreras genom en fysisk barriär, ett så kallat membran med mycket små porer. Just nu arbetar vi med att färdigställa biolinjet. Vi har genomfört berg- och byggarbeten och är nu inne i en installationsfas inför att vi ska driftsätta anläggningsdelen med starten våren nästa år. Driftsättningen kommer ta ungefär 6 månader att genomföra. Därefter kommer vi att ställa av övriga 6 biolinjer etappvis fram till det att vi är klara med projektet. Vi ställer av 2 biolinjer i taget och det kan vi göra tack vare att vi har fördubblat kapaciteten i och med byggnationen av biolinjet. 2026 är ett viktigt år för projektet, för då planerar vi att ha 5 av 7 biolinjer byggda och driftsatta. Tunneln byggd och driftsatt, Sickla-anläggningen byggd och driftsatt. Vi kommer alltså kunna leda vatten från Bromma, renare i Sickla-anläggningen och Henriksdalsanläggningen och släppa ut rent vatten i Saltsjön. Utöver det så bygger vi en helt ny slambehandlingsanläggning för behandling av det slam som produceras i processen. Ja, för att kunna köra den framtida anläggningen så krävs en hel del elkraft och stora blåsmaskiner. Och det kommer vi att installera i det utrymme som vi befinner oss i just nu, den så kallade tekniktunneln. Tekniktunneln ligger ungefär 10 meter ovanför berget och ungefär 25 meter under Henriksdalsringen. Här i Stalsringen med ungefär 3000 boenden. Vi påbörjade sprängningarna förra våren och kommer att vara klara nu under hösten. Därefter kommer vi att ta ett antal borrhål och det kommer att pågå en bit in på nästa år. Drivningen av tekniktunnarna har varit komplex, dels bergtekniskt, men kanske framförallt för att vi har påverkat de boende uppe på Henrik Stalsringen i stor utsträckning. Kopplat till entreprenaden och därför haft omfattande informationsinsatser. Vi har erbjudit evakueringsboenden, vilket har nyttjats i vissa fall. Och även haft sprängförvarningstjänster kopplade till just sprängningarna. Tunnelbygget startade i mars 2018 och nu 1,5 år senare är cirka 85% av tekniktunneln färdigutsprängd. I september hade vi det första genomslaget, det vill säga 2 tunnelfronter som sprängs från varsitt håll möts. För SFA-projekt är i det här genomslaget en milstolpe. Vi sammanslår nu 2 huvuddelar i norra tekniktunneln. Och det har gått bra. Alla sprängjobbar har gått bra. Vi har kommit exakt dit vi ville komma. Nästa svåra arbetsmoment i projektet är slam. Ovanjordsprängningar från högst upp på berget. 25 meter ner. Genom 2 nivåerna på reningsverket. Reningsverket ska vara i drift. Du kan inte säga till stockholmare, nu får ni inte gå på toaletten. Det finns inte.
Samtidigt har vi en enorm tidspress på oss på att göra det här jobbet. Vi spränger samtidigt som de andra bygger, gjuter, kopplar in el, kopplar in automatiseringsdelar, håller på med VVS. Och hela Stockholm bara lever vidare samtidigt som vi gör det här, för hit kommer allting. Allt bajs kommer hit. I Henriksdalsberget bygger vi också en ny anläggning för att ta hand om det slam som bildas i reningsprocessen. Nu befinner vi oss uppe på Henriksdalsberget. Här uppe på den här ytan bakom mig så kommer det, när vi är klara med projektet, stå en helt ny slamavvattningsbyggnad. Men det vi gör just nu och har gjort hittills är att vi har tagit ut stora utrymmen inuti berget och kommer snart påbörja schakt ner från den här ytan ner till de utrymmena. Och därefter kommer vi att bygga en helt ny slambehandlingsprocess inuti berget. Den nya slamanläggningen får en inbyggd slamutlastning, vilket minskar luktproblemen för de närboende. Andra arbeten som ingår i projektets omfattning och som har påbörjats, det är renovering och underhåll av befintliga rötkammare och slamtankar. Sickla-anläggningen i Hammarbybacken byggs till. Anläggningen får en ny grovrening, nytt sandfång och en ny försedimentering. Efter en långdragen beslutsprocess vad gäller miljödom och detaljplaner så är vi nu äntligen igång i Sickla med sprängningarna. Vi kommer att spränga oss in i berget, ta ut ungefär 500 000 kubikmeter berg, alltså en volym motsvarande Globens. Och därefter kommer vi att bygga en ny processanläggning inuti berget. Och den är planerad att stå klar år 2026. Skistars anläggning i Hammarbybacken är öppen under hela byggtiden. En av nedfarterna, Hemsedalsbacken, är avstängd till slutet av 2020. Skidliften och övriga nedfarter är öppna som vanligt under skidsäsongen. I början av 2020 är det byggstart för den nya avloppstunneln som ska leda avloppsvattnet från Bromma till Sickla-anläggningen. Tunneln som ska bli 14 kilometer byggs samtidigt från flera fronter. Etableringsplatser kommer finnas i Åkeshov, Smedslätten, Eosell, Liljeholmen, Gullmarsplan och Sickla. Etableringsplatserna, det är där entreprenören har sina bodar, ja, allt som man behöver för att kunna utföra sitt arbete. Två entreprenörer är upphandlade, det är Veidekke och YTV. När etableringen är på plats, då kommer vi göra en förskärning som det heter. Det är att vi går in i berget för att sen kunna driva tunnel. Sen är det så att när tunneln då tar sig framåt så måste vi besikta de här fastigheterna som ligger då, eller byggnaderna på fastigheterna som ligger ovanför tunneln. Och där har vi då satt vibrationsvillkor för dem. Och då gör vi besiktningen precis innan tunneln kommer fram. Och sen gör vi besiktning direkt efter tunneln har passerat fastigheten. Tunneln planeras vara klar 2026. Det är en tuff utmaning, men med de entreprenörer som vi har och den byggledning och det stöd som vi har i projektet så kommer vi att lyckas.